Mikkjal, tid har just haft sýstu venjingina her at Tórsvølli. Hvussu leikarin fyrir nakar skýjar at uppdatera um? Nei, tid ikkje veriliga nakar. Det gongur fram at Jesper, og vi vant at han tøker, men han veri ut i tver vikur. Jonner av Vøtlen og Natter, og Otmar og karantene, men som har helst stendet øyja vel til å skýja fronten, så her vi døyja postur. Hvis du tenker dysten i Kosovo fyrst, er hun aldri effektiv på at hun har chansen til å få? Og hvordan sørst du annars nå til at hun tog er fra alligen? Hvordan sørst du på at han dysten? Nei, jeg synes det som vi hadde råknet vi i, at hvis vi ikke helt oppi i akkurat maksimale power, så det liv som vi ikke klarer å containe, altså halte. Og til en løte fyrreholdet her, vi ble litt sånn for passiver, og ta få at her forholdsvis latt spill, og ta blir en sån kedjereaktion att vi geva några bulltap, några omställningar fra akon, och ta blir malborsjord och farliga stöver. Men som heldig är öliga väl nökter vi kommer oss väl efter. Ta viser stora mentala största spelare nu mobiliseras några kraft som ska till för att få faktiskt trusht här mot äntan. Och när var vi effektiva så var det faktiskt vi som kanske finns i och möjliga syren. Men vi har förhållit jag kom till att det här var gott utgångspunkt och att vi finner momenter i dystnum som gör att vi trycker på att vi kommer vinna imorgon. Jag skulle nämligen säga att att när halsrus på något ser det också svart ut till 3-0 och men för att säga till om K-jobb när man kan svära efter på andra matan och färda till 3-2. Ja, men det säger först och främst att det är en öjlig motståndskraft i hopp under en tryck på att det är en öjlig fysiker. Och så är det en erfaring som gör att man inte fäller i fart. Och så är det att vi skårar och är öjlig farlig på dejbaltan. Det säger att det är vapen som är vajta att här rias öjliga nek. Och det är vapen som vi kanske skulle vinna på i morgon efter. Så vi tar att det är inte vi och vi tar en stor tryck på att vi kunde få dysten till att koppa åkare vid i morgon. Ja, nämligen, hvis vi får till dystnum i morgon, vantar du så med löjgångt som i syste vecka, eller hvad vantar du av dystnum i morgon? Ballkani är, till icke att täcka munnen för fotland och säga Manchester City, till ett liv som aldrig leder balten från Assar, att de spelar lika inne, de spelar av balten konstant, insisterar på att ha balten, spelar vi ultra höv om presse och öjlig aggressiv genpresse. Så vi kommer möta en lije som insisterar på att ha balten, och det gör att Leikonken kan inte bli så rädd när vi var över igenom blev senast. Det som vi kunde göra bättre till att vara bättre donaligare i kontrafasen, att ha sin bättre outgöra, vi har huggt och analyserat några stöver. Här är förbättringspotentialet. Och så kommer vi lutsen det bättre i okra press så läs att tarra sekvenser inte blås länger så vi inte skulle renna och lugga näckvatten då. Men dyst är gångt den kämmer och i pörstån av lutsas då som vi såg senast, men jag hoppas att hon kämmer att jag blev av mig från dyster 2 och mådde både glimt här som vi okra styrt faktiskt får sätta oss i perioden av dysten. Hvis vi klarar det här så har vi en god chans att vinna. Ja. Så när helt generellt till förskar Asquarer förbättrar i Kosovo och kvar ligger han i mån till förbättrar som vi känner här omkring. Ja, Kosovo är ett land vi knappt 2 miljoner inbyggare som ligger och igenom sån fotbollsmäcka kan man nästan säga östeuropeer som uppehåller öjlen och goda fotbollsspelare. Så nu var ju Kosovo är vis ivskiba markant hackre än det förskar deltne. Men det bästa linjen i förrjön är det blivit så mycket god att det är inte längre för att det är klara sig i en ekonomisk lika runt om i Europa. Men om man tänker alla bättre delarna så är det öliga stormoner som är till dömes i Kosovo. Och har du en sista avhållande till KI A-Square och Fobos förrjär som höllt nu till det där ögon säger från en playoff-tester? Ja, alltså för det första så har vi stora tack till Kai Asgård som har borgat och snäckt fram i Köknarne och SNR. Och vi inte har skjutit och allt som vi kunde. Vi glider och kunde få där att stola och vi kommer absolut samma med tajmen att göra teska till för att jag tror att Kai vann för ett gott urslut. Tack för att prata, Mikkjal, och bäst i ett ny morgon. Ja, kjallur tack.